Ja, vi kan gå lite hit. Det har ju kommit ett paket till dig. Vad trevligt. Ja, och då tänker vi lite, hur är man som målvakt när man får såna här paket? Ja, man är såklart spänd och förväntad. Man har ju fått bestämma ganska mycket själv vad det ska vara på och sånt. Så att, ja, det är spännande. Hur har du tänkt då när du har tagit fram den här hjälmen? Ja, jag har väl försökt ha lite av mina grunder och vad ska jag där kommer ifrån och sånt. Men även lite det nya Örebro och det kommande så att säga. Ska vi göra så att du öppnar och så kan vi kolla? Ja. Tror du jag behöver någon kniv här kanske? Kanske, har vi inte någon material där? Ja, det borde ju finnas någon. Lasse brukar springa rätt snabbt här så att... Här kommer han. Har du puls nu? Inte så mycket faktiskt, men det är spännande. Så. Ja. Ser vi vad som händer, vad som finns. Ja. Det kan ju vara något det här. Precis. Lite Göteborgslejon. Örebromärke mitt fram. Och mitt namn och nummer på andra sidan. Det tror jag blir kanonbra. Jag är nöjd. Du är nöjd? Ja, bra jobb David.